står här idag flera stycken tidigare passagerare på Ship to Gazas båtar, både från 2010 och från 2012, utanför Norrmalmspolisen. Och vi gör det för att vi ska polisanmäla fyra stycken israeliska befälhavare för de brott som har begåtts. Alla brotten på internationellt vatten. Så bakom mig så ser vi ett flertal av passagerarna som Rolf Eiler, Henning Mankell, Maria-Pia Boetius, Victoria Strand och också våra juridiska ombud. Och vi lämnar in polisanmälan dels för ett antal privatpersoner som blev utsatta för brott, men också för hela föreningen och framförallt för alla de som har gett oss stöd och bidrag. För det är stölden av våran gemensamt ägda båt, våran last och våran solidariska och lagliga aktion som detta handlar om. Jag tänkte be att få hälsa välkommen till den här presskonferensen som vi håller här med anledning av att föreningen Ship to Gaza och ett antal privatpersoner klockan 10 idag lämnade in en polisanmälan. Polisanmälan lämnades in här i Stockholm vid polismyndigheten på Norrmalm och de gäller kapning, grovt rån, olaga frihetsberövande, grov misshandel samt grovt olaga hot. Och för er som är journalister här så kan ni få tillgång till polisanmälan. Ni får också tillgång till bilagorna som finns med, för det finns ett stort underlag som underbygger den här anmälan. Och jag tänkte att jag bara kort, anmälan riktas alltså mot fyra israeliska befälhavare. Och vad vi nu väntar på ska hända är förstås att en utredning ska öppnas här i Sverige i det här ärendet. I salen idag, jag sitter här, jag heter Ann Iger, jag är ordförande för Ship to Gaza och jag representerar föreningen. Det gör egentligen alla andra som är här också, skulle man kunna säga. Nej, inte våran inbäddade journalist, Maria-Pia Boetius. Och det tror jag inte någon tänker missa heller. Men jag skulle vilja presentera vilka som finns här i rummet. Det finns ett antal av anmälarna här. Där bak står Mattias Gardell, Victoria Strand, Salman Ali, Rolf Eiler, Henning Mankell, våra två ombud, Per Stadig och Linus Gardell. Här finns Joel Oppedos, här finns kapten, Maria-Pia Boetius, sufflör och journalist. Sven Britton, riksdagsledamot vid tiden för brottet, Daniel Särner. Och sen finns det också några till som är här som bidragsgivare och som står bakom de två hjälpsändningar, för jag vill också understryka att brotten som vi har anmält gäller vid två tillfällen, både 2010 och 2012. Och jag lämnar gärna ordet öppet, alltså det var egentligen meningen att någon annan skulle leda presskonferensen, men jag gör nu det. Och det är naturligtvis fritt för de av er som är journalister att ställa frågor till vem som ni vill här. Jag kan börja. Varför kommer man anmäla nu? Anmälan kommer nu därför att det är ett tufft jobb att göra en så bra anmälan som vi nu har gjort och underbygga den så mycket. Alltså det handlar om både internationella utredningar och annat. Och för att den, precis som den här hjälpsändningen, eller hjälpsändningarna vi pratar om, är ideellt arbete. Vad tror ni att det kommer leda till då? Kommer de här personerna att lagföras? Vi har goda skäl att tro det, men jag kan lämna frågan till våra ombud. Din första fråga, varför den kommer just nu, det är ju så att det är två händelser, 2010 och 2012. Och redan efter den första händelsen 2010 så gjordes det ju polisanmälningar. Det gjordes polisanmälan också efter händelsen 2012. Men de polisanmälningarna, de flesta av dem så att säga, skrevs ju av utan att man gjorde någon bedömning överhuvudtaget egentligen. Den som drar sin 2012, där fick vi ett svar som var lite mer utarbetat, men som ändå ledde till att det inte gjordes någon utredning. Och det där har vi inte varit nöjda med. Alltså. Så vi har lagt ner ett rätt stort arbete på att plocka fram de brott som har begåtts, möjligheterna att utreda de här brotten från Sveriges sida, möjligheterna liksom att få kompletterande utredning från annat håll, och även möjligheten att lagföra i Sverige. Så att det har gjorts ett rätt stort arbete. Det har tagit tid för att få fram det här underlaget. Som inte bara ska underlätta för polis och åklagare, utan i princip
gör det omöjligt för dem att underlåta att göra en ordentlig utredning och väcka åtal och framförallt att begära regeringens tillstånd att få väcka åtal. För den här typen av brott måste man ha regeringens tillstånd. Om man har den minsta kunskap om hur polisanmälningar ser ut och ska se ut, så för vilken lekman som helst är det oklart att det här är en oerhört gedigen polisanmälan. Det finns liksom inga glapp i den. Det finns inga smithål för en åklagare att hitta ett snabbt skäl för att underlåta att göra, att starta en förundersökning. Så den är oerhört gedigen. Jag menar sen den andra frågan du hade, vad man hoppas på det här. Ja, naturligtvis så gör man en polisanmälan för att de här ansvariga för de här oerhört grova brotten ska ställas till svars. Att de konkret ska utlämnas till Sverige och dömas i svensk domstol. Det är klart att det är det primära målet. Sen kan man ju tänka sig att vi har inget utlämningsavtal med Israel, vilket komplicerar saker. Men då kan man ju å andra sidan föreställa sig, jag vet inte om ni minns hur det var med Pinochet som gav sig ut och reste från Chile till Europa och hamnade genast i problem. Han satt i flera år så vitt jag vet och kunde inte åka. Så att det här kan leda till att de här militärbefälhavarna före detta och kanske nuvarande, de kommer att inse att de ska akta sig väldigt noga för att bege sig till Europa. Därför att här har man ingenting glömt. Så att, men det primära är ju givetvis att de ska ställas till svars i svensk domstol och dömas. Något annat motiv kan man inte ha för att lämna in en polisanmälan. Och var man med så vet man också vilka oerhört grova övergrepp det var. I vårt fall blev det ingen mördad, men 100 meter ifrån oss blev folk mördade. Det är ju också så, vill jag tillägga, att de här övergreppen, de brotten det handlar om, är oerhört väl dokumenterade. Och man skulle kunna ställa sig frågan hur det inte skulle vara så att kapning på internationellt vatten, att grovt rån på internationellt vatten skulle vara brott. Vi vet att det är på det viset, så att det, frågan är ju varför det inte skulle utredas. Och den frågan är det någon annan som får svara på än vi. I vilket skede av den här nu igångsatta utredningen kan regeringen säga nej? När kommer den på deras bord? Det är så att åklagaren har ju tidigare sagt att man har inte förväntat sig att få ett godkännande från regeringen, och därför har man inte gjort någon utredning. Så vi bedömer det som måste göras en rätt gedigen utredning innan det kan komma i fråga att fråga regeringen. Du har ju regeringsmedlemmar som redan har sagt att det här är allvarliga brott som har begåtts. Du har ju beslut inom EU som säger att man ska följa upp den här typen av brottslighet. Så det är väldigt svårt att tänka sig att åklagaren nu skulle kunna säga att vi förväntar oss inte något positivt besked från regeringen, och därför gör vi inget. Jag tycker inte det går med det underlag som nu finns i den här polisanmälan. Men vid brottslighet som har begåtts på internationellt vatten så finns det ett krav på åtalsförordnande. Men det är just vid åtal. Så det är innan åtal väcks som regeringen ska ge tillstånd. Mm. Och det är ganska lång tid framåt. Men Carl Bildt till exempel, sittande utrikesminister, fördömde själv attacken. Och i resolutioner från EU-parlamentet så har det slagits fast, vilket vi också underbygger anmälan med, att det är att varje medlemsstat i EU ska göra sitt yttersta för att de ansvariga ska ställa till svar. Excuse me, Michael, på andra sidan medlemsviken, där är ju svensk marin involverad med att förhindra kapningar på internationellt vatten. Och här är vi själva då utsatta för internationellt vatten. Det är ju ganska, ja, det är ju en anakronism sagt att det kan vara på det sättet.
Jag kan meddela att när jag frågade Carl Bildt i riksdagen om Ship to Gaza vårt fartyg, så avvisade han frågade med att det här är ett finskt skepp. Och det har vi inte med att göra. Det är ju då ett missförstånd, kan man utgå ifrån, eftersom Sverige har jurisdiktion och domsrätt över brott som har gått mot svenska medborgare och svenska intressen på internationellt vatten. Dessutom är det så att jurisdiktion och domsrätt föreligger oberoende av detta för brotten kapning och grovt rån som har minst 4 år i straffskalan. Vad har ni fått för signaler från israeliska myndigheter? Jag antar att de känner till att ni tänker lämna in den här anmälan. Myndigheterna har inte visat så stort intresse, men tidningarna har visat intresse och radio och tv har visat intresse. De har ringt förra veckan och ringt igår kväll och vill veta varför vi gör det och hur vi gör det. Och jag är säker på att myndigheterna har ett intresse, men jag menar självklart att de inte ger sig till känna nu. Vi är för små för dem, så att säga. Men jag tror att de är lite nervösa, för vi vet att till exempel chefen för flygvapnet i Israel, när han landade i London här om året, han lämnade inte planet och vände hem. De kände dem att det var en arresteringsorder väntade på honom. Så att de vet att det är dit vi vill, och de vet att det är dit det kommer gå förhoppningsvis, och det kommer bli mer och mer sådana stämningar mot dem. Så jag tror att de är oroliga, absolut. Man kan också lägga till att såväl utrikesminister Carl Bildt och EU-parlamentet och också FN i en utredning har slagit fast att attacken 2010 var ett folkrättsbrott. Och det bör understrykas att svensk lag inte står emot lagstiftningen på folkrättsområdet, utan i samklang med den. Så det skulle ju se väldigt märkligt ut om man inte här tog sitt ansvar för att föra de ansvariga som har kunnat identifieras i det förarbete som har gjorts, som är mycket väl dokumenterat, först till Sverige för att prövas i detta. Jo, alltså, jag tror att det här med Israels intresse för det här, å ena sidan så har de naturligtvis den här attityden som är den klassiska arrogansen att man bryr sig inte på ytan. Men jag skulle nog gissa att den här polisanmälan som vi lämnar in innan det här dygnet är över, så har de läst den på något sätt. Alltså, det är klart att vissa egna följer det här oerhört noga. Därför att det är ju så här att de har ju satt sig ordentligt i det berömda klistret. Och det var nog ganska många hårda ord som utdelades på hög nivå efter den här första attacken. För till och med vanliga människor kan ju inse att det här var osedvanligt dumpigt och dumt ut av israelerna. Alltså, jag tror att de följer det här väldigt. Jag kan inte fråga något med det jag har sagt, men har ni gjort några historiska internationella paralleller med andra fall? Alltså, och också, finns det en liknande anmälan med några andra länder? Pinochet är väl ett rätt intressant fall. Men det finns också en skillnad då, eftersom Pinochet var statschef, medan de som vi identifierat är militärer. Och det finns alltså ingen fråga om huruvida de har någon form av immunitet i kraft av sin ställning, eller det har de inte. Så det här är det första på sitt område. Det finns ju andra fall där israeliska höga militärer har fått problem när de har rest till Europa. I flera europeiska länder är det ju så att det inte behövs något godkännande från regeringen för att väcka åtal. Och där har det ju varit så att höga israeliska officerare inte har kunnat rest till den typen av länder. Och i några fall i Spanien till exempel och i Belgien har man ju haft mål rörande personer
som har bedömts att det gått folkrätt klart. Och för närvarande pågår också en process då i Turkiet med de turkiska brottsofferna som målsägande eller parter. Och sen var det som Per säger, i Belgien, det var flera palestinska släktingar till människor i Gaza som väckte åtal mot israeliska militären efter attacken 2009-2010. Så att det är inte långt sökt alltså. Och jag tror att det visar mer och mer att det är så det kommer att gå till. Och det är USA och Israel som på något sätt, de länder som på något sätt motsätter detta mest. För det är deras militär som är sökta. De israeliska armén som googlade skötten, de var ju alla maskerade. Även generalen och läkaren var maskerade. Och militära experter som jag har talat med säger att det beror på att de vet att det de gjorde var fullständigt illegalt. Och att det var därför de ville inte bli igenkända. De enda som inte var maskerade var de unga kvinnliga soldaterna. De alltså tänkte att de inte ska resa utomlands i framtiden, men det ska de här högt uppsatta militära männen, och för dem är det farligt då, medan de lämnade de unga kvinnliga soldaterna omaskerade. Men jag tycker det är fantastiskt med maskerad general och maskerad Hamas och maskerad läkare. En fantastisk upplevelse. Jag skulle bara vilja fråga Maria-Pia, kan inte du också säga någonting? Jag menar, i anmälan så framgår det att du blev faktiskt väldigt grovt utsatt för själva misshandeln och så under bordningen och kapningen. Kan du berätta några saker om det? Gör jag till offer? Ja. Jag är noll offer. Jag visste precis vad vi utsatt oss för. Men jag kan berätta. Jag var djupt imponerad av alla. Det var 30 aktivister och jag frågade mig, ska jag vara med här? Jag är ju inbäddad journalist. Men vad det gällde var alltså att stå utanför styrhytten och försvara Gror och de som var inne i styrhytten så att de kunde fortsätta att kommunicera med resten av världen. Och det tyckte jag att det var inte ens att jag borde fundera över, utan det var min plikt som medföljande journalist att försvara dem. Och då såg jag hela det här skeendet med, ja, över 100 maskerade soldater, 5 stycken gigantiska krigsskepp, 20 små båtar med maskerade soldater beväpnade på ett sätt vars like jag aldrig har sett i hela mitt liv. Jag skrev kulsprutor, får man inte säga, tycker jag. Automatkarbiner, elpistoler, paintballpistoler, hur mycket... Ja, alla hade då på de här, så hade de kameror och så filmade de oss hela tiden. Och så tog de alla våra, även mina handskrivna journalistiska anteckningar. Allt tog de. Alla våra kameror, alla våra inspelningsgrejer, allting som överhuvudtaget fanns. De lyckades inte ta brevduvorna. De flög iväg. Men vad som hände då var, då stod jag där uppe och höll Anders, en av sjömännen, i armen. Och ingen gjorde motstånd. Och då vände de här soldaterna in på skeppet. Utan bara stod där, vänligt. Och först så såg vi dem, vi var ju uppe på höger upp. Där nere så såg vi de här ungefär 15... aktivisterna som stod och som blev misshandlade, elpistolade, slagna av de här maskerade, fast de inte hade gjort någonting. Och det jag upplevde där uppe på bryggan var att det var det svåraste jag varit med om i hela mitt liv. Att orden är att stå kvar, ingen får göra någonting, inget våld. Alltså man får inte undsätta. Och jag kom på för första gången i mitt liv att icke-våld är ohyggligt mycket svårare än våld. För det är bara kasta sig över dem där, inte för att det hjälper, men ja, så. Och då så släppte inte jag Anders. Och då så började den där unga soldaten elpistola min arm. Och då så sa jag, kunde vara din mormor, sa jag till honom då. Han hade redan pratat engelska med mig, så jag förstod att han kunde engelska. Och då fick han spel.
Och då översköljde han min kropp med elpistol trots att jag förlorade medvetandet. Mm. Och jag kommer ihåg att jag vaknade, eller kom, jag måste ha kommit ner på något sätt, men till medvetande när vi alla var på en nedre däck då och satt där och satt bredvid Sven. Så behandlar de alla, de stal allt. Och den berättelsen kan jag bekräfta. Jag var precis bakom och väntade på min tur att få elpistolerna. Men det som var väldigt skakande där var ju att de fortsatte också efter det att Maria-Pia hade uppenbarligen tappat medvetandet. Så som det svimmade så slutade de inte, utan de fortsatte skjuta med elpistoler. Så, både vad det gäller Anders som redan var tillfångatagen och bunden, så sköt de vidare med elpistol och så också här. Det fanns alltså inget skäl till att fortsätta, eftersom de om de tyckte att de här utgjorde hinder, att de var i vägen eller någonting, så de hindren redan undanröjda i och med att de var bakbundna eller avsvimmade. Jag kan säga en sak till som jag upplevde som fruktansvärt skakande. Vi togs då, kidnappades, frihetsberövade, togs vi till Ashdod. Det tog 9 timmar. Och sen så hela natten i förhör med Mossad allihopa. Alltså, otroliga förhör jag har dokumenterat. Eftersom mina kollegor här i Sverige inte har skrivit om detta, så har jag dokumenterat det. Därför att det inte... Jag var helt chockad när jag kom hem över att detta får ske. Och till exempel jag, som inbäddad journalist, svårt misshandlad, det är ingen som bryr sig om. Det tycker jag. Därför har jag dokumenterat det själv. Men vad jag upplevde är att till exempel jag och bror blev utsatta för 8 kroppsvisiteringar. Och kroppsvisiteringarna användes ungefär som tortyr. Det var jätteintressant. Och sen tvingades jag sitta, så att när jag kom hem, jag hade ingen aning om det, sitta i, vi deporterades till Tyskland från Israel. Så när jag kom hem så var hela min underkropp mörkblå. Jag var tvungen att sitta på järnsål för 10 minuter. Och sånt är en demokratisk stat. Och alltså, man kidnappar aktivister och en journalist från internationellt vatten, tvingar in dem i sitt land, säger att de illegalt har tagit sig in i landet, förhör dem hela natten och sätter dem i fängelse. Det är så fullständigt groteskt. Och världens tystnad inför att detta sker är helt... Främst kanske också svensk tystnad. Den rättsliga klassificeringen för de händelserna som ni nu beskrivit, det är ju ganska enkla att göra. Enkelt konstaterat att det här är grov misshandel. Sverige har jurisdiktion med svensk medborgare som har varit utsatt. Jag tror att alla kan, som har varit med på det här, kan skriva under det som varianterna. Jag tänkte på det du frågade om man kan historiskt dra några paralleller, och då står man att det finns naturligtvis en parallell man kan dra. Och det är ju tillståndet i Sydafrika på 1980-talet. För där var det ju så att väldigt många av ledarna för apartheidregimen, de kunde faktiskt inte ge sig ut i världen, därför att det fanns så många människor som var beredda att gripa dem omedelbart. Och det är ju inte bara jag som tyvärr har identifierat utvecklingen i Israel väldigt mycket mer en parallell med den apartheidutvecklingen som vi hade i Sydafrika. Jag levde ju alltså bredvid den i 20 år, 25 år. Och det finns skäl att påminna sig den parallellen. Och kanske man bara ska påminna sig vad som hände i Sydafrika. Mer behöver jag kanske inte säga. Jag skulle bara, historisk parallell är det inte, utan det är en pågående parallell. Men jag
tänkte bara att jag skulle vilja understryka för föreningens räkning att anledningen till att vi har gjort det vi har gjort, det vill säga samlat in pengar, köpt fartyg, samlat in last, det är ju egentligen för att trotsa det stora folkrättsbrott som pågår bakom detta. Och det är väldigt viktigt för oss. Det är klart att vi har gjort vad vi har gjort medvetet, vi gör det medvetet. Det är palestinier som finns i Gaza eller som finns på andra ställen som hela tiden, vars rörelsefrihet, vars mänskliga rättigheter på alla plan förstörs av den blockad som vår regering och alla andra demokratiska regeringar för länge sedan har sagt är ett folkrättsbrott. Och det är i grunden det här handlar om. Så de brotten som vi nu har anmält, de begås för att försvara ett mycket större brott. Att glömma att vi själva har tagit på oss att göra det som egentligen vår regering har gjort. Men eftersom vår regering och EU alla definierar blockaden som olaglig och säger att det är icke-konstruktivt och säger att det leder ingenstans, men de gör ingenting, då tog vi på oss det att göra det som regeringen inte gjort. Vi säger att vi är medborgare, vi har ansvar för det också, vad som görs i vårt namn. Och det är därför vi också. Och det är därför tror jag att vi har fått det stora stödet vi har fått av svenska folket. Inte att förglömma, det är inte Chip to Gaza finns att vara den stöd vi har fått verkligen brett. Det är det som är också viktigt att påvisa. Diskrepansen med vad politiker gör och vad folkviljan är ganska stort i det fallet. Och andra frågor också. Men Nu tänker jag bara, vi har också en professionell sjöman här som var med. Jag skulle vilja lämna ordet till Joel lite grann. Sen så tänker jag bara säga, så är det möjligt att vi kanske avslutar det här. Alla journalister som är här ska vara medvetna om att ni kan få tillgång till allt materialet. Och ni kan naturligtvis också göra individuella intervjuer om ni vill det. Men Joel, du kanske ändå, Joel Oppenros. Jag tänkte väl bara säga någonting om de internationella lagar man faktiskt. Det finns internationella lagar som reglerar sjöfart och friheten att röra sig på internationellt vatten, freedom of the high seas. Och bara genom deras kapning, som man kallar det här, alltså bara att de går ombord med våld på ett annat fartyg som för en annan flagg, är antingen att anses som ett act of piracy, alltså piratverksamhet, eller act of war. Och det beror lite på hur flaggstaten tolkar det. Finland har ju valt att inte... Finland har ju valt att inte göra någonting, så det är ju ingen act of war då. Du kan gärna få förvisa. Nej, jag tänkte bara betona att alltså, det vi gör här emot den svenska... Ja, absolut. Det är det vad jag vill komma fram till är att internationellt sett, varken finska flaggstaten eller internationellt sett gör någonting av detta. Medan i andra delar i världen så betraktar man det här som rent piratverksamhet och sätter in enorma resurser på det. Jag vet att detta inte har någonting med vår anmälan att göra, men det är ju därför också att vi måste göra en anmälan i Sverige för att man inte gör någonting internationellt sett åt det. Ja, ska vi tacka för den här delen och vi tackar för ert intresse. Det vore i och för sig roligt att veta vilka det är som har varit här. Får jag bara säga en sak innan jag måste springa iväg. Jag tycker att en väldigt viktig faktor i det här också är att de här brotten begicks under intensiv mediebevakning. Och därför blir det väldigt viktigt att när ett brott begås inför öppen ridå, med världen som inbjudna vittnen, så blir det viktigt för allmänna rättsmedvetandet att se att den svenska åklagarväsendet griper in här och försöker beivra den här brottsligheten som var riktad mot svenska medborgare. En väldigt viktig skyldighet en svensk stat har är naturligtvis att skydda sina medborgare. Så vi kan ju inte ha en stat som tittar åt andra sidan och samtidigt har alla andra bevittnat det här brottet. Så att av det skälet enbart så är det här extremt viktigt för Sveriges anseende.